Vart går resan? På 10 poäng. Här avslutas allt med ett leende. Bygdens första kändis jobbade med skog och träd. Vad som hände sen avgörs i detta skeende. På 8 poäng. Vår stad är Sveriges yngsta och på vår landsbygd är drivkraften stor. Till alla som söker kan sägas, det är i denna bygd livsglädjen bor. På 6 poäng. Entreprenörskap och grön utveckling har fört oss mot toppen. Helt säkert kan det skrytas om mer än den berömda koppen. På 4 poäng. Antalet invånare är kanske långt ifrån flera miljoner. Men de som bor här har massor av modiga visioner. Vad de vill kan du få se om du tar hjälp av vårt hypersnabba www. Och det är alldeles rätt som ni har gissat. Vi är alltså på väg mot Säffle 2026.